Nej, okej. Okay. Kan ni komma hit? Okej, okay. Ska vi ta upp några på scen? Vi behöver vara fyra, eller vi behöver vara tre vanliga. Tre vanliga. Mm. Vad accepterar ni? Hollister, tror jag. Du kan ta nej. Du? Ja, du. Ja, upp. Och vi har en tre, den fjärde speciella, Johan. Ja. Han är min lärare. Han visste det. Fick vi upp mera? Fick vi upp fem stycken nu? Nej, okej, bra. Det var en kameraman. Vet ni vad vi ska göra? Vill du hämta propsen? Ja. Ja, hämta stolar. Ni vill vittna det här. Ni kan börja med att ställa er på den här linjen. Ja, så. Ja, det har jag. Här har vi det. Vad tror ni vi ska göra? Ja, det är tamponger. Ni ska tampongrace. Så, vill du dela ut varsin tampong till dem och tejpen? Ni får strax veta. Den här har redan lite vatten nu. Tejpa fast det är runt midjan. Försök hålla er på den här sidan lite. Jag skulle rådgiva er att försöka få så lång tråd som möjligt sen. Alltså. Vill du hålla micken? Så, medan de tejpar fast kan jag berätta vad som händer. Basically, de som är med i tävlingen får jättegärna lyssna. Det ni ska göra är att när vi tar av locken på vattenflaskorna så kommer vi säga kör. Då ska ni försöka få i tampongen så fort som möjligt i vattenflaskan och ta er till den tejpbiten och förstör ingen utrustning. Och den som kommer dit först med vattenflaskan på tampongen vinner. Man ska med sig flaskan. Ja. Ni kan få ta av locken själva. Ja. Så, nu tycker du vi ska börja köra? Är ni redo? Är ni andra redo? Kör! Det är så här träning också, squatta. Ja. Hur tror du? Vem, vad tror du? Använd inte händerna för tråden, Johan. Okej, de var väldigt lika. Ska de skynda sig tillbaka också? Ja, skynda er tillbaks. Skynda, skynda, skynda. Vem vann? Vad tror du? Ska vi låta publiken välja? Eller? Vill publiken välja? Det där är Johans. Okej, okay, vem tycker ni vann? Då har vi en vinnare. Snälla, ta bort. Johan vann. Fine. Här kommer ditt fina pris. En musmatta från Inet. Kom igen, ge dem en varm applåd. Och en stor applåd för alla som har deltagit. Ja. Nej. Johan, kom upp på scen igen.